Ja, men hej och varmt välkomna till Sandhamn. Det är måndag, klockan är 18 och vi är inne på dag 2 på Gotland runt 2026. Hedvig, jag tycker ändå att vi har haft en ganska lugn dag idag jämfört med flera andra år när det varit liksom nästan kaos här på måndag morgon. Vad tycker du själv? Ja, men jag hann ju ligga på klipporna här ute på Sandhamn så att jag kan helt instämma med dig. Mm. Men jag skulle säga att bara för några minuter sedan så var det som att fläkten slog på här och vi var lite nästan så här, oj, nu kommer det här segeltaket att lyfta från där vi står. Men jag tänker, det är så mycket som händer just nu så vi måste bara dra igång. Ge mig en race-update. Hur ser det ut? Yes, jag tänkte börja med en liten väderupdate. För ute på banan så har seglarna haft väldigt lätta och skiftiga vindar. Vi har hört att de har bytt segel flera gånger. Och många har seglat med Jennaker, en lite öppnare bog än vad faktiskt prognosen sa. Men som sagt, mycket segelbyten och mycket slag och verkligen slå på skiften. Vid klockan 11 ungefär så låg det ett stiltjebälte utanför Slitebukten, vilket gjorde att de här båtarna som ändå hade fått tryck under natten stannades upp. Det var bland annat karfurtisarna som bromsades in och så kom de här små båtarna i kapp igen. Men sen då har vinden fyllt i och de här lite snabbare båtarna har stuckit iväg igen. Från lunch ungefär så fyllde det i och nu uppmäter vi ungefär 7 meter per sekund i Hovbukten, västlig vind. Ja, men det händer saker hela tiden. Ja. Jag höll på att glömma det. Men precis innan sändningen här så fick vi faktiskt veta att Kraken har passerat Yayo. Det var ju Yayo som rundade nere i Hovbukten först. Men det är alltså Kraken som har passerat Yayo nu. Och det har vi faktiskt fått in ett klipp på. Oh, kolla på den. Ja, och Kraken, för er som inte har hängt med hela vägen, så är det den här stora trimaranen, en fransk båt. Som bland annat Fredrik Karlsson, en svensk F18-seglare, seglar på med sin familj. Vi kommer faktiskt prata lite senare med Fredrik. Och det är lite kul för den här V65 som filmades från då. Det var ju Magnus Fexén som skickade klippet. Det är ju en rätt stor båt och den seglar säkert i 15-18 knop där. Men den ser ju ganska pyttig, eller framförallt långsam ut i förhållande till Kraken. Ja, den blir omseglad ganska fort. Men det ser faktiskt ut som att de här vindarna som Kraken och Yayo har nu kommer att ligga kvar. Vilket gör att vi pratade i morse pratade vi om att vi kanske kunde få in dem här i mål imorgon bitti någon gång. Men nu tror vi att de kommer komma redan i natt. Ja, okej. Ja, nu är det verkligen att Sandhamn behöver skärpa till sig. Så vi kan inte ligga och sova nu. Nej. Och så har vi en annan bana också. Ja, det har vi en till. Visbybanan. För på Visbybanan har vi haft en liten annorlunda vind. Vi har haft mer tryck, lite mer västligt än östligt. Vilket gör att på den vanliga banan, där har faktiskt de lite mindre båtarna gått väldigt bra. För att de behöver inte lika starka vindar för att komma upp i sin maxfart. Men då på Visbybanan så ser vi de lite större båtarna att de har gått väldigt bra. Och på Visbybanan så det är bara Prinsess Svanevit som har rundat nere i Visby. Men Ballad och Beatrice Aurore är hack i häl. Okej. Ja, så det lär också bli en spännande fight. Kul! Jag tänker också det på tal lite om Yayo där. Vi har ju våran kollega Magnus Fexén som är ombord på den V65 och han skickade oss en rapport lite tidigare idag innan de rundade Hovborgen och det gjorde de ungefär vid 3-tiden. Så det här var någonstans runt 2:30. Så att vi ska se lite vad Magnus och skepparen Tony Ray pratar om då. This looks like the time the race went another 20 miles to the corner and turns into a pretty different race in this first, the first half. The first half was just, keeping the boat moving in the very light air, lacing together the puffs. And the second half is going to be open up the throttle and trying to go as fast as we can as the breeze builds. This has been pretty spectacular. 24 hours of sailing. Ja, och jag nämnde ju precis det innan att vi skulle få snacka med Fredrik ombord på Kraken. Jag tror faktiskt vi har Fredrik med oss nu. Hallå Fredrik! Ja, nu.
Ja, hej, hör ni mig? Ja, vi hör dig. Hej, hur är läget? Det är bara bra. Ja, vi har precis sett en film på där ni seglade om Yayo för någon halvtimme sedan. Jo, det gjorde vi. Vi fick ju äntligen sätta upp jämnackan och det blev lite vind, 6-7 meter. Ja. Ja, då går ju den här båten upp i 20 knop på en gång. Och var exakt befinner ni er nu någonstans? Ja, håller vi på att orientera oss rätt i det här skjutområdet utanför Softa. Ska se till att vara 2000 meter utanför kusten. Okej, och det ser ut som att vinden kommer hålla i sig för er. Har ni en undanvindsbog nu eller vad har ni? Nej, vi kunde inte bära jämnackan längre, så nu går vi bara på en Genua. Men det går ändå 19 knop, så det är okej. Ja, det är okej. Ja, det är bra att höra. När tror du att ni kommer vara i Sandhamn ikväll då, eller i natt? Ja, vi trodde att det kanske 2-3 någon gång på natten. Okej, ja, men då ser vi till. Ja, men vi ser till att vara vakna då och ta emot er när ni kommer. Tusen tack Fredrik för den här updaten och jättekul att höra från er och fortsätt stort lycka till nu. Ja, tack så mycket. Hej då. Hej hej. Ja, wow. Häftigt att få höra live från Kraken. Verkligen, det är jätteroligt med den här uppdateringen. Men vi hade ju faktiskt, och vi varit inne på det både i starten-sändningen och du och Louise pratade om det lite i morse. Det var ju en incident som hände igår i starten, i ORCI-starten mellan den stora XR41 Pandion och en lite mindre båt, Serenity. Och det är just det här när båtarna ska ut iväg och inte liksom kommer tillbaka till hamn som en barnkappsegling på en gång. Men just det här med hur man hanterar en protestförhandling. Och vi har bett kappseglingsdomaren Claes Lundin att ge oss en förklaring kring hur man just hanterar en sån processsituation. Om två båtar är inblandade i en närsituation och som i det här fallet det blir en lätt kontakt mellan båtarna, så ska minst en av båtarna protestera. Och protestera det gör man genom att högt och tydligt ropa protest och visa en röd flagga. Och det här ska man göra i direkt anslutning till händelsen. Om någon av båtarna i en sån här händelse tycker sig ha brutit mot en regel, erkänner ha brutit mot en regel, så kan den ta ett frivilligt straff genom att snurra 2 varv. Och det kallar man för tvåsvängsstraff. Och det ska man göra så snart som möjligt efter händelsen. Skulle man välja att inte snurra men ändå tycka att man har brutit mot en regel, så kan man efter målgång gå till juryn och ta ett frivilligt straff. Och då får man ett tidstillägg på 1% av seglad tid. Så om någon båt gör det här, då är händelsen utagerad och det blir inga ytterligare åtgärder. Om ingen båt tar ett frivilligt straff, så kan det istället bli en protestförhandling efter målgång. En förutsättning för det är att det finns en giltig protest, och då kallar juryn till protestförhandling. Och man kallar då de båda parterna, det vill säga skeppare eller rorsman. De kallas till förhandlingen och där får var och en berätta sin version av händelsen i turordning. Parterna har också möjlighet att kalla vittnen. Juryn har som regel själva inte sett händelsen, utan de kan möjligen veta om att händelsen finns där, kan känna till den, men har ingen förutfattad mening om vad som egentligen har hänt, utan de förlitar sig till i första hand vad parterna själva har att säga. Juryn kan dock, om det finns videomaterial och sådär, begära att få titta på det. Och det finns i det här fallet, så juryn kommer säkert att be att få titta på videomaterialet. Sedan fastställer juryn fakta, det vill säga baserat på det de har fått veta av de protesterande parterna och det de ser på videon. Så skriver de fakta och det grundar de sitt beslut på. Och de kan då besluta om någon båt har brutit mot en regel, och beslutet kan då bli att den båten straffas med ett tidstillägg på 3, 4 eller 5% på seglad tid. Det här är egentligen en väldigt vanlig situation just i starten av en kappsegling. Och här gäller de ganska enkla och mest grundläggande reglerna som seglarna oftast känner väl till. I början av situationen så ligger Pandion nästan stilla på startlinjen, och det är inget fel i det, det har man rätt att göra. Serenity ligger klart bakom Pandion och kommer sedan in, närmar sig bakifrån och blir läbåt. Man kallar det för att den etablerar överlapp. Från det ögonblicket så är det Pandion som lovarsbåt som ska hålla undan för Serenity. Men det finns en begränsning här för läbåten. Den får inte komma in så snabbt och så nära att det inte finns plats eller möjlighet för lovarsbåten att hålla undan.
Och att Pandion ligger ganska stilla inledningsvis, det måste då Serenity ta hänsyn till. Och det är också det här som domarna kommer att försöka värdera i en protestförhandling. Det jag möjligen kan tycka mig se på den här videon, det är att Pandion fortsätter hissa sin Jennaker och nästan faller av mot Serenity. Och det tror jag kan vara lite graverande för henne. Hon borde kanske istället avbrutit hissningen av Jennaken och försökt lova för att hålla undan. Men det som jag sa, det är det här som domarna måste ta hänsyn till när de har den här protestförhandlingen. Ja, men vad bra. Då har vi i alla fall lite bättre koll på hur själva protestsituationen ser ut. Och ja, men vi får väl se, Hedvig, vad båtarna väljer att ta för actions när de väl kommer in till land sen. Ja, och sen är det ju verkligen upp till domarna hur den här situationen slutar. Ja, precis. Eller beslutet. Beslutet, exakt. Ja, så fortsättning följer på den. Men du, Hedvig, en helt annan fråga. Vad hade du för favoritämne i skolan? Idrott och bild och slöjd. Jaha, inte historia då? Nej. Inte militärhistoria? Nej. Aha. Ja, men det kanske blir det nu efter det här klippet. Det är nämligen så att Skanskov är ju en ö här utanför Sandhamn som KSS:s målkur för Gotland runt står på. Och ni som var med för 2 år sedan, ni fick ju följa med mig ut och se lite hur själva målgångsförfarandet ser ut. Men nu ska vi dit igen och faktiskt få höra en spännande historia kring uppkomsten av Skanskov. Ja, men vi befinner oss nu ute på Skanskov igen och den här ön har ju varit i KSSU sedan 1945 och har en väldigt stor betydelse ur kappseglingssynpunkt. Men nu står vi här med Nisse Sandstedt, lite amatörhistoriker får vi väl kalla dig. Ja, kommer jag. Berätta lite mer om faktiskt vad historien kring den här ön. Ja, det här är ju inte bara KSSs startkobbe. Långt innan KSSs etablerades här, så det hör man på namnet Skanskov, så låg här uppe en skans. Egentligen fanns det försvarsverk över hela ön, men det största försvarsverket ligger precis bakom oss. Och det här är byggt, ett svartbygge helt enkelt. Det är byggt olovandes av besättningen på fregatten Svarte Örn som låg vinterförlagd här vintern 88-89, och då är det 1788-89 under Gustav III:s finska krig. Så därför fick batteriet här bakom oss namnet batteri Svarte Örn, döpt efter fregatten Svarte Örn. Och du ska ta med oss på lite rundtur nu här på ön och visa oss lite som finns kvar. Ja. För bara tittar man rätt och har lite kunskap så kommer hela den här befästningen framkrypande bakom enbuskarna och mossan. Ganska tydligt faktiskt, som ni kommer att få se. Kul, då går vi. Ja, då går vi. Här anar man en vall, eller hur? Med sten, uppkastat sand. Här har det stått som ett blockhus med 4 kanonportar av samma typ som ni sett på Vasaskeppet. Förmodligen med täcktak, det är osäkert om det var så. Med 4 kanoner var tänkt och riktat ditåt, och då ser ni exakt att det är mynningen på Korsesundet. Så härifrån så ska man kunna beskjuta en fiende som försöker falla ön i ryggen, så att säga. Så det här är inte huvudförsvarsverket utan det här man kallar för utanverk. Och här är lite intressant, i den här ravinen som nu är helt igenväxt. Här var huvudtransportleden upp till huvudverket uppe på öns gässa kan man säga. Och så ser ni bergsidorna här, så det var liksom som att gå i en ravin. En väldigt bra transportväg upp till huvudverket som också är skyddad. Här däremot så står vi på ett fullt synligt, ganska massivt försvarsverk. Allt det här är handupplagt. Vintern 88-89, 1788-89 ska jag tillägga. Av besättningen då på fregatten Svarte Örn som låg vinterförlagd här. Här var det tänkt att jag skulle 2 tyngre kanoner som dels kan understödja batteriet där inne och hålla fienden som tränger igenom Korsesundet och även anfalla fiender i ryggen som tar sig förbi huvudverket eller om någon kommer rakt bakifrån. Och ni ser det är liksom byggt i en bastionform, så att här går det liksom hitta eldvinklar i hela den här sektorn. Men tänk er själv att konka upp de här stenarna. En mörk novembernatt, -4 grader. Det är inte så roligt. Jag sitter hellre på krogstugan inne i tullhuset, eller hur? Och det var fartygschefen på fregatten Svarte Örn, Kristoffersson, som tillsammans med kommendanten Silversparre på Dalarö skans
När de medel nekades från Kunglig Maj att bygga det här så satte man igång och bygga det ändå. Så att batteri Svarte Örn på Skanskobb är ett svartbygge. Mig vetligen det enda svartbygget i svenska försvaret. Kanske finns något annat. Och listen gick då ut på att man skulle bygga fästningen. Och sen ringer man herrar myndigheter och säger nu har vi byggt en fästning men vi saknar bemanning och kanoner så det måste ni nog skicka vare sig ni vill eller inte. För annars kommer ju ryssen inte ha det här och ställa upp sina kanoner och då är Sandhamnsleden körd. Och det lyckades så tillvida att man faktiskt fick ut en viss bemanning och ett visst kanonmaterial. Inte det som det var tänkt men några stycken kom ut. Men sen när kriget tar slut, Gustav III:s finska krig, så läggs det här i malpåse och försvinner ut ur fortifikationshistorien kan man säga. Så den byggs under ett år och är aktiv i något år. Så i den stora bilden så är det en parentes. Men eftersom den är tillkommit på så speciellt sätt och dessutom ligger här på Skanskobb som är en speciell kobbe för KSSS så tycker vi att det är en speciell historia. Ja, men tack så jättemycket Nisse för den här historielektionen. Och, ja, men det är kul att se ändå för KSSS har ju ganska många öar och platser som de äger på olika sätt. Och nu också inför det stundande 200-årsjubileet så är det extra roligt att få de här historierna kring de olika platserna. Men nu går vi tillbaka till racingen tycker jag. Det är ändå en tävling. Såklart. Och vi har ju pratat om de olika, vi har ju 3 stycken Kar 40. Som kombaterar mot varandra och vi kommer att nu få en liten update från Nemo Rosso. Hej, Fredrik Liljegren här från Nemo Rosso. Vi kryssar längs östra sidan av Gotland, snart med Östergård. Kämpar här med vår systerbåt Sved. Som vi har fram russiska. Det är väldigt nöjda när vi börjar fatta med och startbanden faktiskt. Det har varit väldigt omväxlande förhållanden de senaste timmarna. Vi har haft 0 vind, diverse olika vindriktningar och nu har vi precis varit tvungna att byta till att vinden har ökat rätt färskt. Så att nu åker av full fart hemåt och gränsen hemåt. Ja men Hedvig, där fick vi faktiskt se din pappa i action. Han seglar ju på Hasses båt. Precis. Ja. Precis. Det såg ut som att de hade det bra ändå. Ja. Vi ska fortsätta med en annan båt som också är framme i täten och som jagar nu Karken och Jajo. Och det är Elliot-44 med Team Matador. Och där har våran kollega Anders Bengtsson snackat lite med skepparen Jonas Grander kring deras läge. Nu sitter vi här med Jonas Grander på Matador. Vi har haft ett par bra timmar här. Jonas, berätta, vad är det som händer här? Vi ankom mot Fårö och vi hade fin gång mot Fårö. Och sen så märkte vi efter ett tag att vinden dog ut och det vred väldigt kraftigt. Och genom lite observationer och lite flyt, eller ganska mycket flyt kanske, så lyckades vi hitta bra vindstråk och komma igenom det utan att vara allt för stillastående. Så nu tuffar vi på, vi är snart vid Östergarn och det rullar på fint. Vad har vi bakom oss och vad har vi framför oss just nu? Just nu så har vi endast egentligen den här trimaranen och vi har också Volvo-båten. Och sen bakom oss har vi resten av fältet. Det är ju faktiskt smått otroligt. Grymt! Tack! Ja, men det är ändå så härligt att man hör det här bruset i bakgrunden på bägge de här 2 senaste intervjuerna. Det betyder ju ändå att det finns lite vind. Och som en tillfällighet så är vi faktiskt direkt uppkopplade till Matador och Anders Bengtsson. Ska vi se, Anders, tjena, hej, ni ska ta och slå strax. Ja, vi är strax på väg på ett slag. Vi har en ganska bra fight här med Martin 49 Moana som vi ligger och byter slag med. Så vi byter ledning med dem fram och tillbaka. Nu ligger vi lite på bakfoten så
Nu gäller det att jaga ikapp. Men så här har det varit hela dagen för oss. Och det har varit några stopp på vägen där vi har lyckats trixa oss igenom jättefint. Men det är verkligen som en banracing här ute på havet. Det går inte att slappna av någonstans just nu. Ja, men det är lite gött ändå, va? Att inte behöva liksom, så du sitter och somnar på rejden, eller? Nej då, det är nog ingen fara. Vi har att göra om man säger så. Men det är otroligt fin segling här ute. Och jag är så glad för alla deltagare här ute som får uppleva detta nu. För det är ett av de bättre Gotland runt jag har seglat. Bara kort innan ni ska slå här. Vi ska inte störa för länge. Hur långt har ni kvar ner till Hoburgen ungefär? Vi är väl ungefär 4 timmar tills vi kommer ner till Hoburgen, ska runda och sen så jaga uppåt. Jag hoppas vi får hålla så länge som möjligt i det västliga skiftet som kommer. För sen så blir det ju några lufthål till och lite vägval som måste göras där uppe. Så vi får se vad som händer. Men det ser ju lätt ut på slutet. Ja, men ni ska få återgå till arbetet och fokusera på racet. Tusen tack Anders för denna update. Jättekul att ha er med ombord och hälsa hela besättningen. Kötta på. Verkligen. Vi är grymma. Ja, hej. Ja, gött att ha med Anders ändå. Jag saknar honom lite här, även om du gör ett fantastiskt jobb, Hedvig. Ja. Tack. Ja. Men det är verkligen kul att höra att de har saker att göra hela tiden. Och de här seglarna är ju vana vid banrace också. Så att, ja, se vad de kan göra i den här slagduellen. Ja, men spännande. Och som man säger, det blir lite så här banracing. Och han skrev till mig tidigare att vi ligger och slår på skiften hela tiden. Och slår på varandra. Precis. Ja, men det är bra att de håller sig vakna i alla fall. Vi har ju fått in så fantastiskt mycket fina bilder. Och jag kan säga att vi i hela medieredaktionen, vi var så avundsjuka på nattens segling. För det var en fantastisk blodmåne som många av besättningarna skickar in bilder på. Så att, vi ska köra lite hopklipp på de hälsningar som vi fått in sen i morse. Håll till godo. Ja, det är en liten björn. Ja! Snyggt! Ja, men det är ju definitivt härliga bilder, det kan man inte säga någonting annat om. Men vi kan ju se att det var en ganska stor variation. Att några hade ju total punka, bleke och hade mer en drivseglats än vad de hade något annat. Och så andra som ändå gick på stadigt i säkert 6-8 knop. Ja, vi såg ju verkligen den här spinnaken bara hängde. Men precis som här så har ju vinden fyllt i och vi vet ju att vinden kommer att fylla i fortsatt. Vi ska ta och kika på vår härliga Skippo-karta för att se lite hur det ser ut. Och där ser vi lite olika grupperingar, får vi säga. Vad tycker du här, Hedvig? Om vi börjar med den här. Vi ser då framförallt de två, en lila och gul båt precis utanför Visby, alltså Gotlands västra sida. Det är ju Kraken och Jajo. Ja, de har ju verkligen ryckt ifrån i distans. Och de fick ju den här vinden som fyllde i söderifrån och har kunnat gå jättefint med Jennaker, precis som Fredrik Karlsson sa, med den här sydvästliga vinden. Men nu sa de att de hade plockat och då kanske inte riktigt kommer inte riktigt att dra iväg med samma speed som de har gjort hittills. Det kommer också vrida mer på väst, tror vi.
och bli ganska patchy framöver. Vi har ju nästa jagande grupp, det är ju där och vi ser att även att Anders båt som vi precis besökte, Matador, den är ju markerad där, det ligger ju i fronten på den klungan som ligger mellan Östergarn och Näsholmsfyr ungefär. De var ju lite det här dragspelet som du pratade om innan som hade lite stannat upp i Slitebukten. Precis, men sen fått tryck och dragit iväg igen. Och precis som Anders sa nu när vi pratade med honom så hoppas ju de verkligen på att de ska hinna runt Hoburgen och få det här trycket som ligger där nu för att prognosen ser lite oviss ut framöver. Och sen har vi nästa då, tredje gruppen som ligger där uppe, precis runt Slite där och kämpar. Och vi kollade ju lite på kartan, Skippo-kartan lite tidigare idag och kunde ju se att men de gick ju inte riktigt längs den här streckade linjen som vi ser som är liksom den tänkta banan. De gick och snikte mer in med land. Vad tänker vi kring den analysen? Ja, men vi har alla funderat på varför de valde det här vägvalet. För det var verkligen tydligt att de gick inte kortaste vägen utan de smekte land, precis som du sa. Och det vi har kommit fram till är att det var lite mer tryck inne vid land. Och också så när vi tittar på strömkartor så ser det ut som att det faktiskt var lite mer medström om man gick nära land. Och kanske lite motström till och med om man tog en sväng längre ut. Ja, men ska vi se. Och vi ska också bara nämna här, för vi ser på Gotlands västra sida så har vi de båtarna som är lite så här turkosa och rödaktiga. Det är de som tävlar i Visbyklassen. Och där ser vi att den första turkosa båten, det är ju Prinsess Svanevit. Hon har ju rundat Visby, den Skippo-gaten tidigare idag. Och det ser även ut som att det säkerligen är Ballad och Beatrice Aurore som också är på G där och runda. Och vi har ju de lite större Visby monohull-båtarna, de 3 främsta röda som också är på G ner, som kommer runda Visbybojen senare ikväll. Precis så. Ja, vi ska gå över och kolla på track. Och då så ska vi ta upp Johan här, expert. Tjena. Tjena. Hej. Vi ska ta upp kartan, det är resultatlistan som jag snarare säga, över track och gå igenom lite klass för klass. Vi börjar med SRSA. Just det, och det här är ju på beräknad tid och det är så att segla tid gånger handikapptal. SRSA är de största båtarna i SRS-klassen och här kan man ju se att vi har J111 CG med Anders Frisk, KSSS-båt, ligger i topp. Det är ju båtar som har lång vattenlinje som kryssar bra som ligger i topp här, medan de här lite snabbare båtarna som kanske vill ha mera planande förhållanden, de ligger längre ner. VO65 Jajo har ju klättrat i listan nu när de har vänt och har fått bra vind på västra sidan av Gotland. Ja, vi fortsätter till B, SRS-B. Just det, här har vi kända Tikos Minos, en duktig båt med Johan Karlsson vid rodret. De har ju rönt framgångar i Stockholmsområdet i många år. Kan sin båt väldigt väl, tror att de har vunnit sin klass också Gotland runt tidigare. Vi har Macchiato, den båten har legat i topp i hela tiden på totalen nästan. Typ topp 5 under hela Gotland runt. Och så har vi en tysk Fingulf 41. Bra kryssbåt, också gynnats av de förhållanden som har varit att kryssa bra. Fortsätter med SRS-B. Då kommer vi på lite mindre båtar. Ja, se va. Här vi ser. Grand Soleil 37, Jonas Wiström vann Sandhamn Open här för 2 veckor sedan. Jag tror att Jonas är väldigt nöjd att ligga i toppen där. Johan Lundqvist på Solid Sport på Elan 37, också väldigt duktiga. Och Mithril IMS 33 med Rickard Isby, en riktig lättvindsräser i toppen där. Så att, men jag tänker också så här med både vad vi såg på SRS-B och på nu se här så är det toppbåten. De har ju som du säger, de har ju ganska lång vattenlinje. Ja. Så de har gynnats av det här vädret vi pratar om. Så är det. Det Vi går över till SRS-D. Då har vi på de ännu mindre båtarna. Absolut. Nadine och Per som brukar segla double-handed leder där. Det är ju ett par som har seglat double-handed hur många år som helst. Och Albinovan är absolut ingen ny båt. Den är lite av en storebror till Dyngsur. Och det är kul. Och så har vi också Alapocas som jag ju har tippat kan ligga i toppen totalt så småningom också. Linje 1-3 med Johan Nordström. En båt som alltid är i topp. Och vi måste också beröra nummer 5, Boy, Scamping. Ja, absolut. Inte glömma Boy. De är där. De är och trycker. Det kan bli deras race. Vi går över på ORC och där får du också bara lite förklara kring den resultatlistan. Ja, precis. Här räknar vi ju på deras SRS-tal. Men när ORC väl går i mål så räknar vi egentligen ut deras placering baserat på deras ORC-handikapptal.
Så att det vi ser är deras SRS-resultat, vilket inte alltid kommer att stämma exakt med deras ORC-resultat. Så den här tar vi lite med en nypa salt. Det gör vi en nypa salt, men vi kan indikera i alla fall att Matador, där Anders rapporterade från, de ligger 2. Pogo RC, den här tyska båten, den var ju snabbt iväg i den här klassen efter starten. Och sen så ser vi också X41, XR41, bra kryssbåtar. Nere på 7:e plats hittar vi Garmin Team Pro for You. Lite överraskande tycker jag att de är där nere. Det borde ha varit deras förhållanden på östra sidan av Gotland. Men samtidigt ser vi, om vi bara kollar liksom, tiden, jag menar, det är inte så många minuter emellan ändå. Nej, det är det inte. Men om man tittar på resultatlistan lite grann så ser man att de som har lyckats nu under det första dygnet att rycka och hitta den här vinden som finns, de har dragit iväg kanske 30-40 minuter upp till 2 timmar före de som ligger bakom. Så att jag skulle säga så att inte riktigt ännu är racet avgjort, men när man kommer ner vid Hoburgen kan man få en indikation. Vilka kommer vara i topp i varje klass? Det vet vi nog om en halv dygn ungefär. Ja, men då får vi hålla oss till tåls. Ja. Vi fortsätter med double hand. Just det. Och här har vi gänget som leder Gotland runt. Double-handed-seglarna, vi pratade om det i morse, att här har vi de som är duktiga på att hålla fart i båten länge. Lite mer hög ambition ombord. Och Tärna har ju lett både double-handed-klassen och Gotland runt i princip sen svenska högarna. Mycket intressant, en XP33 med Johan Söderström ombord. Och sen har vi ju då våran västkustmästare Peter Gustafsson med Blur. Seglat internationellt, mycket double-handed, rönt mycket framgångar. Och sen har vi Andreas Hamrin i Figaro 2. Vann ju Sandhamn Open den senaste också, double-handed. Så här har vi ett riktigt getingbo. Och här ser vi ju att de här 3 båtarna, de har ryckt. De har ryckt. Det kommer att handla om dem i den här klassen. Ja. Och jag tippar att de kommer också att ta pallplatser, flera av dem. Sätter vi pengar på det? Jag vet inte. För tid att säga. Men det är bra. Vi tittar också på Multihall och då har vi 3 stycken båtar. Ja, vi har våra flerskrovsvänner. De seglar ju en egen klass och de är ju inte att jämföra med enskrovsbåtarna. Det går inte att på handikapptal jämföra enskrovsbåtar och flerskrovsbåtar. Men här ser vi ju Magnus Groth, en före detta styrelseledamot i KSSS, som ju leder med sin plus T29. Och så har vi ju Kraken, hon ligger ju sist här, men hon kommer ju nu störta mot mål med 20-25 knops fart och ta sig upp här och kanske till och med komma i topp, åtminstone när hon väl har kommit till mål. Ja, vi ser ju här i den högra kolumnen, det står i KTS, det är i knots, alltså farten, att hon går ju ganska många fler knop än vad både plus och Carbon Tiger. Ja, där går ju nog att åka vattenskidor efter den. Ja, precis. Vi kanske skulle säga det till Fredrik Karlsson. Ja. Fram med vattenskidorna. Ja, vi avslutar då med de båtarna som seglar Visbybanan och då börjar vi med Classic-klassen. Ja, men här ser vi då att lite överraskande, inte för att Patrik är en dålig seglare, men det har inte riktigt varit balladsförhållande tycker jag, men de har ju hållit fart i båten. Karma, jätteroligt att familjen Melinders nyrenoverade Karma ligger i topp. Bra kryssbåt. Svanevitt har ju rundat. Har de lite tur nu så kan de ju få fart upp på sista biten mot mål och göra det bra. Mm. Och avslutningsvis tar vi då Visby Monohull. Ja, lite grann samma sak där. Lång vattenlinje, Luffy 44 har lyckats kryssa bra. Kul att Svan 36 ligger bra. Alby 78 har halkat ner lite. De kommer kanske inte riktigt orka hinna ifatt. Mm. Ja, men, jätteintressant och det här ska bli så spännande tycker jag också nu följa under natten vad som händer i och med att vi vet att båtarna har bra med tryck nu men det kommer att på sikt lätta ur. Så att se fram emot morgondagens rapport skulle jag säga. Absolut, och jag kommer att vara möta båtarna här i natt för jag ska jobba. Du ska jobba, men det är bra. Så är det. Tryggt. Yes, tack så jättemycket Johan. Vi ska gå över till att prata med Håkan som är race officer och få en liten rapport från honom. Hallå Håkan! Hej! Hej! Du, berätta, vad händer nu? Det känns som att plötsligt gick vi från, inte 0 till hero, men i alla fall från 50 till 150. Ja, men det gör alltså, till att börja med så hela organisationen är igång hela tiden nu. Men det som händer här för oss nu när båtarna kommer in, det är att vi förbereder. Vi har våra fantastiska killar och tjejer i hamnen som måste se till att det finns plats även för första båt, men även för 100 första båt. Så de är med i vårt lag. Vi har ett korvtält som nu startar upp med värme korv och bröd så att man kan få något varmt när man kommer i mål. Vi kommer gå ut med media, möta dem ute till havs med flaggor och hurrarop och även ledarflaggor till de som leder. Och sen de som kommer först in här från respektive bana. Och då kommer vi ha vi hyllar dem lite extra på bryggorna med flaggor, lite musik och framförallt hurrarop och så vidare.
Så vi kommer sätta på liksom dånande rockmusik här 3 i natt. Jag är ansvarig för tävlingen så jag kommer absolut göra det. Bra, Någon annan får ta skället. Nej, vi får naturligtvis miljöanpassat, men det är klart att vi ska hylla dem på bästa sätt. De har ju varit där ute och som det så på bilderna här, det är otroligt ansträngande när vinden skiftar så mycket att hålla fart hela tiden och inte gå ner på samma sätt som vi gör. Det vi också har haft under dagen, jag var ju jättestolt i morse att vi hade ingen som har brutit. Nu har vi tyvärr fått några, 3 egentligen tekniska fel. Och sen har vi en båt som bröt av andra skäl. Tyvärr är ju då Serenity, den som vår Claes och ni pratade om tidigare, en av dem som behöver bryta av tekniskt fel tyvärr. Så att, det är ju synd för att de har ju bra go annars. Ja, men det var ju lite tråkigt att höra. Eller oavsett hur det är tråkigt att båten får bryta oavsett helt enkelt. Och det är ingen fara kan jag säga med någon av dem, utan alla bryter kontrollerat och man gör det för att komma hem på ett bra och säkert sätt. Och det kan ju också vara taktiskt att bryta på ett bra ställe då när man gör det här kontrollerat. Så att, och bara 4 är fortfarande något jag är stolt över. I vanliga fall brukar vara många sjösjuka efter ett dygn. Hittills ingen som har lämnat av det skälet. Så det, är också, det känns som en riktigt bra race i år. Ja, men gud vad härligt att höra. Och precis som jag sa till Johan, jag ser verkligen fram emot morgonens rapport också. Förhoppningsvis så kan vi ha lite båtar kanske här som har kommit in så vi kan få upp dem och fira dem. Ja, jag hoppas att vi drar ju igång här i natt ju, och att ni är med oss då. Och det är ju ljust så här års. Så ni kommer att bli så fina bilder med flaggor. De susar mot målet här och sen står det, hamnen står med sina fina röda jackor, flaggorna, alla funktionärer, alla åskådare som går upp midnatt. Hjälper oss. Och seglarna framförallt, för de kommer att ha så sjukt mycket fina historier att berätta. Alla har sin egen historia. Det hör ni ju på inslagen här också, vad man prioriterar när man berättar. Ja, men du, tusen tack Håkan. Vi ska gå över på väderrapporten, så jag plockar upp kartan här och så tar jag upp Hedvig igen. Hedvig, vi har ju varit inne på det några gånger här nu, men som sagt, vi ser ju att men vi såg ju när vi pratade med Anders, och både med Anders och med Fredrik Karlsson, att det är vind. Och nu har vi ju klockan inställd här på måndag, klockan 19 tror jag det är. Och vi ser de här grönare partierna som då betyder lite mera vind. Precis, så vi ser att vinden faktiskt har fyllt på över hela banan och framförallt på den västra sidan. Vilket har gjort då att Gajo och Kraken har kunnat komma iväg här bra. Lite ostabilare är det ju för de båtarna som fortfarande är på den östra sidan av Gotland. Här kommer det fortfarande vara lite snurrigare vindar, men här ser vi 11-12 knop. Så absolut seglingsbart. Ja, och även de båtarna som nu då kommer förhoppningsvis under kvällskvisten komma runt Hovbörjan, så kommer de ju få en helt okej bris på säkerligen 12 knops vind. Precis, det var ju det här Anders pratade om när vi pratade med honom, att de hoppas på att hinna komma runt här, runt Hovbörjan, för att kunna använda den här fina brisen för att fortsätta mot Sandhamn då. Ja, spännande tider återstår helt enkelt, och vi får bara se till att vara vakna i natt för att ta emot kommande båtar som då kommer komma in till Sandhamn. Ja, och vi börjar bli klara här, men vi vill påminna om att det finns ju så många sätt som ni kan följa det här racet, och ett av dem är ju såklart att titta på oss här i livesändningarna. Och går ni in på gotlandrunt.se så finns det på startsidan 4 stycken olika boxar, kan man kalla det. Och där har ni direktlänkar till det allra viktigaste, bland annat Skippo-kartan som vi visade tidigare. Vi har även direktlänk till de här livesändningarna, och ni kan ju såklart gå tillbaka och kolla på det som har visat tidigare sändningar. Vi har även direktlänk till live-resultatet. Och det kommer även att finnas en jättefin bildbank. Och vi finns på Facebook, vi finns på Instagram och YouTube och överallt. Vi finns här live i Sandhamn, så det är bara att komma hit om ni känner seglingsabstinens. Nästa sändning är imorgon klockan 9, och då är det Louise och Hedvig som står här och håller ordet. Tills dess så önskar vi er en fantastisk kväll och hoppas att vi ses snart igen. Så tack så mycket för idag. Tack så mycket.